Så ni slutade spela tidigare för ni visste om att det satt fel? Ja, nej, ja, det var liksom 10 minuter kan det har gått 10 minuter. Det är så lite länge kan det inte vara. Men så var det liksom 6 timmar och 10 minuter. Så det ringde mitt i natten sen när de hade gått lagt sig som vi hade ljuden. Så ingen kollade på den som hade ställt klockan? Nej, och de bara la den till sidan sin mobil. Liksom. Ja, ja, det kan det gå. Så vi pratade lite grann om video sen sist. Ja, får vi göra. Vi har spelat CS med Woven. Mm. Och det är kul att spela med Woven tycker jag. Ja, han är så jäkla stirrig. Han är rolig som fan. Ja, han skrattar högt. Ja, han är... Han går på falsett. Ja, det gör han. Samtidigt är han rätt duktig också. Ja. Han är duktig på det här. Ja. Han kan inte kontrollera sitt skratt i alla fall. Nej. Det är bara... Det är helt knäppt. Ja, han är... Ja, han är speciell. Men han är jävligt rolig. Ja, det tycker jag. Duktig på att klippa film. Det är synd att han inte gör det längre. Ja, han har typ tappat suget. Mm. Han bröt foten och hade tid att redigera, men han orkar inte. Ja. Så ja, hans kanal är lite död nu. Ja. Annars får ni kolla in honom. Ja. Woven HD. Han har helt bra montage. Och sen har Funny Mons har han också. Ja, precis. Spelar normal. Det gör inte vi. Spelar normal, nej. Det gör vi bara ibland. När vi hade LAN så ville Jocke att vi skulle spela ett spel som heter Insurgency. Ja. Så det gjorde vi. Ja. Och det var skitkul. Det var precis så som du hade tänkt att Battlefield Hardline skulle vara. Ja. Ja, ungefär faktiskt. Fast lite mer, ändå lite högre tempo. Insurgency kan vara lite stirrigt ibland. Men inte så extremt. Insurgency är ju som... DC, PvP. Ja. Fast med mycket bättre, ja, men, om man ska kalla det för netcode här också. Ja, ja. Och stabilare spel. Ja. Överlag. Och det är ju first person nu. Ja, det är precis. Ju ingen sån här tredjepersons DC. Nej. Alltså, ja, det är jävligt kul. Ja, det... Intensivt. Man skriker till på riktigt när man spelar bara för att man blir så jävla rädd. Ja, det är nervkittlande det också. Ja. Men det är kul med sådana spel. Ja, verkligen. Så att en Insurgency-video har vi släppt. Och då ligger en på vent. På vent? På ventrilo ligger han? Ja, så den är på väg. Det kommer snart. Ja. Sen så blev vi utmanade av Habasut. Att göra Ice Bucket Challenge. Alltså på kacke. Nej, ALS. Ice Bucket. Så det gjorde vi. Ja. Så då bad vi folk dyka upp. Jag vet inte hur många vi var. Sju? Vi var 7 stycken, men var bara 3 stycken som vi inte kände som dök upp. Ja. Så det var kul att ni dök upp i alla fall. Ja. Ni andra, ni kan skämmas. Ta en mösa på. Ja. Hade vi varit skämskudden där framme. Ja, hade vi varit ännu fler så hade vi suttit... haft folk från alla sidor ju. Ja, då hade vi suttit då. Alltså för att vi fortfarande suttit och blivit... folk kastat vatten på oss. Ja, det var riktigt kul att vara 20 pers kanske. Egentligen så hade vi... Nej, men nu, de skulle stått bakom i så fall ju. Ja. Så som vi filmas i början på videon. Ja. Att alla folk har stått bakom och sen folk kastat framifrån också. Ja, precis. Men vi hade ju kunnat ha, om vi hade fler hinkar så hade vi kunnat vara lite folk. Ja. Och de åker slänga den här hinkar, ta en ny och bara fortsätta hälla så hela tiden. Ja, det är klart. Men, ja. Palla köpa hinkar för att göra den videon. Ja, nej, det var ju lite. Man tog allt man hade. Ja, lite bunkar och lite... Jag hittade bara någon hink till en soptunna så att... Den fick jag ta. Så att... Ja, fan, i min andra lägenhet hade jag ju 2 sådana under vasken. Ja. Åh, ja. Det är synd man flyttar. sen så har vi spelat mer VF. Körde igång in i jakten igen. Ja. Fast jag kommer inte bli långvarig. Jag var i jakten på Dow 12. Ja. Dow 12. Jag fick den direkt. Bara smäll. Ja. Och jag hade ju också fått den. Jag hade en kill kvar. Ja. Men jag satt ju och fixade med mina inställningar på spelet ju. Just det. Så det tog upp halva min runda. Ja. Sen när jag körde igång så gick det dåligt också. Mm. Så det är ingenting som kommer bli långvarigt tror jag. Nej. Det var ju... Din dator pajade. Så att det är ju därför du fick fixa med inställningarna. Ja, det var min hårddisk. Ja. Som allting låg på. Mm. Som bara började fucka ur helt. Så jag fick formatera den precis innan vi skulle LAN eller börja på LAN, fick jag formatera den. Ja, ja. Halva LANet. Nej, men... Nej, men jag fick formatera den där så fick jag installera allt skit samma kväll ju. Och sen så har jag fortfarande hållit på nu att installera grejer som man kommer på efterhand. Ja. Installera WinRAR nu, häromdagen. Ja. Nej, men så formatera om det, men jag sparar grejerna på hårddisk D. Där jag hade allt material till YouTube. Ja. Och då började den fucka ur, för då hade jag inte tillstånd
eller just tillåtelse, det behöver administratörs tillåtelse, så då förde vi bara över vissa små grejer. Ja. Och sen så blåste jag alla diskarna. Just det. Så nu är ju, ligger operativsystemet på SSD som de skulle göra från början. Ja. Och sen så är den där halvdana hårddisken tom för tillfället. Mm. Kommer att använda den som backup och sånt. Ja. Men ja. Svepa. Gör en högtalare av det. What? Ja, det kan man göra. Du öppnar upp hela så kopplar du in ström till den. Så kan du, jag tror man ska kunna använda som en högtalare. Som en högtalare, inte som en förstärkare? Nej, det är som en högtalare. Aha. Tror det. Annars är det jävligt kul att göra tavlor och sånt också. För disken, den är ju helt spegelblank. Mm. Skitfett faktiskt. Ja, ja. Men du är med den liksom som är i datorn? Ja, visst. Ja, ja. Jag får kolla på det. Jag har aldrig tänkt på ens. Det funkar ju fortfarande. Ja. Men det är bara att jag inte litar på den. Jag litar inte på den helt. Nej. Sen sist har vi börjat släppa Jakten på simkunnighet också. Ja. En helt ny serie. Som inte har med datorspel att göra. Riktigt sån seriösa serie. Ja. Där vi skådespelar och allting. Ja, eller ja. Skådespelar. Ja. Ja. Skrivit, fixat och donat. Ja. Och det är kul att klippa också. Ja, verkligen. Folk verkar uppskatta det. Ja. Så har ni inte sett det så... Det har du sagt gjort för ni är på vår kanal nu. Ja. Men kolla den annars. Och den får många visningar så att många har nog sett. Ja. Hoppas det kan bli fler. Ja. Hoppas fler kan upptäcka den. Ja. Men det går ju ut på att jag ska lära mig simma. Ja. Vilket inte jag har lärt mig som liten. Nej. Och jag vet inte, vi behöver inte gå djupare in på det. Nej. För att det... Vi har varit bästa, jag och Herbas ut. Ja. Och vi kommer gå djupare in i varför jag inte kan simma i serien. Ja. Så att det är bara till att spara. Ja. Hålla er på... Varje torsdag klockan 19 kommer. Ja, ja. Plus minus minuter. Ja, ja, skitsamma där. Ja. Sen så har vi börjat spela lite mer seriöst med B4 också. Ja. Vad heter de? BF Stuff. Mm. Eller Online Gamer. Men vad är det för skillnaden riktigt? Det är vissa jobbar på vissa ställen och vissa jobbar på fritiden. Ja. Ja. De har i alla fall Battlefield Nordic League. Shit, jag kommer flyga. och där är vi med nu. Ja. Lägsta divisionen. Division 4. Och ligger sist. Ja. Så jävla sist. Man spelar 4 runder per match. Ja. Vi har förlorat 8 runder på 2 matcher. Ja. Mot svenska Stars Esport Gaming och norska Noobs of Norway. Ja. Så det var jävla nära mot Noobs of Norway alltså. Ja. Första runden på båda banorna, så fuck it. Om ni vill kan ni läsa hela matchrapporten på ajaskanskaman.se. Mm. Där har vi, skriver vi efter varje match. Squads, hur de ser ut och... Ja, hur det kändes. Lite bara summera. Ja, fort. Direkt efter matchen där. Ja. Och... Hoppetvis kan det gå bättre. Vi måste få till någon jävla vinst någon runda ju. Ja, som att bli nollad. Ja. Italienarna tror jag vi har chans mot, för de har förlorat. Sen de har, ja. Och sen så är det ett gäng spanjorer också. Ja, du tror inte på de Medelhavet där, du tror att... Nej, men de har förlorat sen innan, så att jag känner att kan vi fan ta dem. Ja, norrmännen ligger ju högst. Ja. Ja, fan, bananflugor. Ja. Jag tycker jag har fått några hemma också, jag fattar inte. Sen så har de släppt trailern och CTE till Battlefield Final Stand. Ja. Hur tycker du det sånt? Ja, det verkar ju... Lite speciellt, alltså banorna verkar jävligt feta, men alltså... Du är inte såld på framtids? Nej, inte alls. Det skulle... Jag kollade på Frankies video. Ja. Och han snackade om att det typ... För i på banorna, jag har inte testat att spela själv, men på banorna så finns det så att de har börjat bygga robotar och sånt där. Ja. Så han sa att det var så lite mitt emellan nutid och 2142. Ja. Men 2142 är rätt långt fram i tiden. Japp. Men det fanns ju vissa vapen som var ju... Alltså det fanns ju tanks som hoppade. Ja. Och sånt där. Mm. Jag har inte spelat det faktiskt. 2142. Okay. Inte jag heller. Så att jag ska inte säga för mycket. 1942. Jag har spelat lite. Ja, men det är inte så kul. Lite tråkigt. Ja, jag gillar inte det heller. Nej, fy fan. Men... Ja, men det är kul. Alltså det är alltid kul med nytt material till... Tryck på den jävla datorn. Alltid kul med nytt material till spelet. Ja. Även om jag tycker många barn är fattiga som fan. Ja. Jag retar mig fortfarande på Second Assault.
Ja, BF3 banorna. Ja, pratar vi varje gång om, tror jag. När vi spelar. Valde de tradigaste banorna. Fyra jävla pissbanor. Metro, Caspian Border, Operation Firestorm och Gulf of Oman. Mm. Stora jävla mögbanor. Ja. Och metron är fuckad. Som, vi har ju Operation Docker. Den funkar bra till det. Ja. Om man vill ha det. Jag tror den är bättre än metro till och med. Ja, faktiskt. Metro gillar inte alls sen de gjorde om den. För den tyckte jag var riktigt bra i trean. Ja, men, riktigt bra, men den var det var bara, kul för att man kunde bara gå två vägar. Ja. På locker så är det liksom alltid vägar att gå. Mm. Där har de ju, där lärde de sig. Mm. Så man inte fastnar. Ja, precis. Bara så tröttsamt med metro en gång till. Ja. Och även de andra också för den delen. Mm. Firestorm är ju den sämsta de har gjort. Ja, den är trist. Riktigt tråkig. Usch. Men Final Stand är sista expansionen. Ja. Sen så kommer Hardline, skulle komma i mars, hörde jag. Okej. Okay. Och GTA i... slutet av januari. Ja. Så ser jag sjukt. Sjukt att Xbox One kommer till Sverige nu precis också. Ett år efter. Ja, det är stort. Och så kommer GTA 5 till PC. Ett och ett halvt år efter releasen. Alltså herregud, men jag läser om det till svin mycket ju. Ja. Massa nya fordon från gamla spel. Ja. Och massa annat skit också, men ändå. Snyggare och högre densitet. Men ändå, ett och ett halvt jävla år. Ja, nej, det är lite tråkigt. Löjligt alltså. Jag läste i veckan också att GTA 5 till PC var den primära plattformen nu när de hade gjort om det. Mm. Men det är konstigt att det kommer sist. Jag fattar. Ja, det vet de bättre än vi kanske. Ja. Sen ska vi åka till Comic-Con. Ja. Det har bytt namn, vad heter det innan? GameX. GameX, ja. Nu heter det Comic-Con. Mm. Det är den 30 oktober till den 2 november i Stockholm. Kista, ja. Kistamässan. Ja. Ja. Så vi ska vara från torsdag till söndag. Nej, fredag till söndag. Ja. Så det är, ja. Där ska vi hänga. Mm. Vi kommer vara lite med Splay Gamers. Ja. Och bara chilla runt. Ja. Så ja, det är dit många, får ni komma. Rätt många från Splay. Och Splay Gaming framförallt ju. Mm. Som ska dit. Verkligen. Så det är kul. Ja. Det är alltid kul att komma och träffa folk. Ja. Och göra lite grejer. Ja. Se lite. Det är kul att kolla på nördiga butiker och sånt som finns där. Ja, där är mycket sånt ju. Ja, ja, där kommer säkert vara skitmycket sån cosplay. Ja, vad ska vi cosplaya som? Oh. Vi kan bara byta. Jag kan vara du kan vara med. Oh, då måste jag ju... Då måste vi byta frilla så klippa sig innan man åker. Ja. Sen är det många som har frågat om en sak. Den här historien. Jag har en. Ja. Den har på mig där. Ja. Och jag har ju... Ja, precis. Nu tittar jag så djupt att jag blir helt snurrig. Men jag har ingen på mig där. Där är Danny. Sen är jag på mig honom på en tröja. Och sen så ska... Danny ska på sig den här tröjan. Ja. Och då ska vi ta en bild och dra på den. Ja. Och sen ska jag ha en sån tröja. Ja. Och så kommer den här tröjan då och den nya tröjan kommer ut på vår spreadshot. Ja. ajasvenskaman.spreadshot.se. Ja. Lite så Ryan Gosling och... Macaulay Culkin. Culkin. Han är ensam hemma. Ja. Han är egentligen hemma. Martin inte mer. Han, Macaulay Culkin. Han är lite lik Keanu Reeves. What? En ung Keanu Reeves. Typ i Matrix. Jag vet fan du. Nu när man bara, om man tittar lite snabbt. Det får du hålla för dig själv. Vi talar om Martin Timell. Creds till han som heter Martin Timell på Battlelog. Med TV4. Ja. TV4-loggan är riktigt kul om flyger helikopter. Ser man TV4-loggan på helikopter. Men jag tror jag har sett fler TV4-snubbar. Ja, men det är ju skitkul ju. Ja. Patrik Ekvall har också varit skitkul på sådana namn. Ja. Ska vi gå på frågor? Ja. Vi har inte så jättemånga, men där är några stycken. Har vi helt slutat med DC? Ja, för tillfället. Ja. Standalone, som sagt tidigare. Ja. Som vi sagt flera gånger tidigare. Ja. Händer ingenting. Det var den långsammaste development jag varit med om. Ja. Jag läste någonstans i veckan. Jag har läst mycket i veckan. Mm. Inte så mycket. Att det är inte ett färdigt spel du spelar. Du spelar bara ett test. Mm, ja, så är det ju. Ja. Men alltså, det är ändå... Vadå? Jag hatar att släppa så tidigt som pre-release, early access, sånt skit alltså. Ja. Sånt jävla piss. Inte ens bilar är där nu så lång tid. Mm. Nej, det är trist. Ja, men det tyckte jag läste någonting om.
läser. Att de ska ha lagt in polisbilar, men det vet jag fan. Nej. Skitsamma. Vad hände med vår stream då? Den la vi ner. Varför la vi ner den? För att det inte riktigt funkar som vi hade tänkt oss. Nej, det laggar hela tiden. Vi ändrar bithastighet och skit hela tiden. Ingenting hände. Mm. Ingenting hjälpte. Ja. Och hjälpte det blev bara en enorm stress varje gång vi satte igång streamen. För då skulle vi bara sitta och fixa i ordning allting så det funkar. Och sen så tyckte folk att det inte funkar bra i kommentarerna. Så kunde vi inte fokusera på att spela. Ja. Det blev bara en enda jävla börda. Ja. Bättre att skita i det. Ja, men det kanske kommer sen igen. Ja. Om vi hittar något tillfälle. Så som när vi spelade Easter Headhunt. Hela den streamen var ju jäkligt lyckad. Ja, och hur gick det till? Det vet vi inte ens vad det berodde på. Nej. Och där spelade vi till och med in allting samtidigt. Ja, alltså man vet inte vad som händer. Vilken skola gick du på? Ja, det har du fick den. Ja, Felicia heter väl hon som frågar överallt på många videor vilken skola gick du in på. Ja. Så var jag på i förra podcasten. Ja. Jag gick i Sjöbo då. Och du gick? I Malmö på Segervångsskolan. Jag förmodar, det var grundskola också som du sa. Ja, jag vet inte. Ja. Vilken skola gick du in på i Sjöbo skolan? Ja, i Malmö har jag gått på Malmö högskola. Mm. Universitetsholmens gymnasium och Segervångsskolan. Så tre skolor per år. Liksom. Wow. Gå på nästa fråga. Ja. Varför spelar ni inte CSGO? Det gör vi ju. Ja. Spelar CSGO. Vi vann Fantamine match också. Ja. Och jag har vunnit 8. 2 matcher kort i rank. Ja, det är helt kul att mixa lite grann. Ja, med visst. BF. Alltså, ja. Framförallt nu när man spelar så mycket BF och man förlorar i BF så är man tvungen att liksom... Ja. Man kan bli lite arg då. Tänka på, ja, det kan man bli. Tänka på lite annat. Mm. Och bara... Ja. Det är gött att mixa lite. Men inte det i sig just nu. Nej. Insurgency, CS och BF. Ja. Kör man. Igår blev jag lite sugen på att spela Minecraft. Alltså bara så själv. Ja. Men samtidigt så bara... Nej. Vi borde göra en Let's Play. Eller? Nej. Det är ju inte gjort, eller? Nej. Skitsamma. Någon fråga vad vi hade för inspelningsmjukvara? Mm. Vi andra vänder Fraps. Ja, har gjort hela tiden. Ja. Absolut det lättaste. När vi spelar in Flash-trädad så använder vi OBS. Open Broadcaster System. Ja, och det använder software. Vi när vi streamar också. Ja. Men... Så du får lättare filma skärmen. Ja. Och Fraps är mycket bättre att filma in-game. Ja. Många säger att det tar på prestanda på datorn, men... Ja, men det gör det. Det är lite bara. Ja. Ja. Istället för 75 frames per sekund så har du 65 eller 60. Ja. Och sen så ibland så går den ner och låser, men då får man bara starta om. Mm. Sluta spela in igen så lägger den sig på 90. Ja, precis. Alltså den går upp. Mm. Så Fraps tycker vi är absolut lättast. Någon fråga om vi bor i Västerhamnen. Jag tror det var i samband med att vi spelade in intervjuerna. För att vi var där en gång. Till jakt om simkunnighet. Ja, precis. Jag har varit där en gång i år. Ja, Västerhamnen är dock. Nej, det gör vi inte. Nej. Jag har också bara varit där en gång. Ja, vi var i skolan också nu, men ja. I våras. Men ja, nu har vi bara varit där då. Vi bor inte där. Vi bor kring Värnhem, Kyrtsberg, Segerborg, du vet. Där någonstans. Kom och leta. Nej, gör inte det. Det är obehagligt. De som var här, de tre som kom hit. Nej, fyra var de ju. Ja. Åh! Nu ska vi avrunda. Ja, men det var alla frågor ändå. Ja, vi hade med allihopa. Ja, de var fyra ju. De vet ju, det är ju busshållplatsen som är absolut närmast oss båda. Ja. Vi bor ju 50 meter från varandra just nu. Mm. Jag flyttade in i din gamla lägenhet. Ja. Och jag har flyttat till helt nytt. Och här sitter vi nu. I din nya, lya. Och här kanske Habasut kommer och göra en liten reportage. Reportage, ja. Kanske det. Ja. Det var väl allt vi hade idag. Ja. Nytt format på hela podcasten. Ni får skriva vad ni tycker om det. Ja. Vill ni se oss eller vill ni bara höra oss? Så kommentera. Detta är officiellt säsong 2 nu. Nej, vi ska ta säsonger. Ställ frågor till nästa podcast. Vi har någonting att prata om. Kommentera vad ni tyckte om detta. Om ni gillade så kan ni ju trycka på gilla-knappen. Mm. Det är ju bra riktmärke liksom. Ja, det går vi rätt mycket efter. Ja. Så gilla och kommentera om ni vill se mer av det här. Ja. Och ha det bra. Så hörs vi sen. Och ses.